Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog. Ja, då ska ni vara hjärtligt välkomna igen här. Vi sitter på vår sport eftermiddag och vi har fått en ny gäst här. Henrik Sandmark, tränare Helton, kanslichef Helton. Välkommen. Tackar. Året som har gått, handbollen, Henrik, i våras, där ni var inte riktigt framme. Ni har byggt ett nytt lag, kan vi säga. Ja, det har vi gjort. När Ida Holm försvann så tappade vi ju en mer rutinerad spelare. Så att vi vill egentligen börja med ett ganska ungt lag i år. Så att det är väl ett litet nybygge, kan man väl ändå säga, igen. Utifrån att vi åkte ur SHE för ett tag sedan och fick ett nytt lag, så är det lite nytt igen och mycket yngre spelare som har tagit klivet uppåt. Vad säger du om handbollen i Värmland då? Är det en bra plantskola för Helton eller? Ja, vi vill ju ha det så. Sen så det minskar med utövare i Värmland totalt sett, så att det blir svårare och svårare att plocka in spelare från Värmlands klubbar också tyvärr, och det är någonting som vi behöver hjälpas åt med i handbollen i stort i Värmland och försöka få fler ungdomar att spela handboll. Mm. Här i våras då, ni tappade Ida Holm där, säger du, så var det lite nytt. Hur tänkte du? Nej, alltså vi har ju byggt, vi har ju haft duktiga ungdomar under en längre period där, framförallt 99-00 som har varit starka. Och det är ju de som ska ta klivet uppåt och få spela, så att det är roligt att följa dem. Jag har följt dem sedan de var små och det är roligt att få försöka förädla dem när de är äldre också. Hur går man in då en sån här? Det är ju ändå näst högsta divisionen i sikte mot kval och laget är ganska ungt. Ja, det är klart att det blir ju bara det. Sätter ju lite press på spelarna, men vi tycker att de är så pass mogna och varit med så pass mycket ändå och spela tuffa matcher så att de ska klara av den målsättningen. Sen har vi ju spelat ganska många oavgjorda under höstsäsongen här, så att det har väl gjort att poängskörden ser lite mindre ut. Vi är ändå med i matchen och ska väl lära oss att knyta ihop säcken på ett lite annat sätt än vi gjort. Mm. Jag tänker på det här när man har mycket yngre spelare så här, då kan ju prestationerna bli lite ojämna också. Ja, och det är framförallt det som man får jobba mycket med och prata mycket med varje spelare om, vad vi ser och vad vi tror att de behöver förbättra och så där för att bli lite tryggare i sig själva. Och det är klart att det är ett jobb som inte görs på en dag, utan det tar lite längre tid innan det är klart. Så att, och det vet vi och det vet ju spelarna också om. Så att det är en bra utmaning, en rolig utmaning. Mm. Är det några som har tagit några kliv under hösten här då, som du? Ja, jag tycker att vi har ju en spelare som var med och tränade, kan man väl säga, egentligen förra året, som Miranda Nilsson då, som har gjort stora kliv och blir bättre och bättre ju längre hösten har gått här. Så att, sen är det många, även de här rutinerade spelarna har faktiskt tagit lite kliv. Så att det är inte bara de yngre som har blivit lite bättre, utan de äldre har faktiskt också tagit lite steg i rätt riktning. Så det känns väldigt positivt. Mm, du har ju följt handbollen väldigt länge. Lotta Kuljer kan jag räkna som rutinerad utav det som är med, men sen är det inte mycket mer rutinerat i laget. Nej, vi har ju Nathalie också i mål då, som är född samtidigt som Lotta där, så att de är 95-er båda två. Inte så gamla, men de är ändå de som har rutinen och varit med lite grann då. Och tillsammans med Emmy som spelar mitt sex som har varit med lite grann. Och det är en stomme som får dra ett litet lass, lite tyngre lass nu när det är så många unga med. Men de har gjort det på ett väldigt bra sätt. Mm. Du ser att det har gått ner lite grann med handbollsspelet. Vi ser ju det är ju jättestora mästerskap hela tiden, eller på vinterhalvåret, både herrar och damer. Ja. Drar det inte tillräckligt eller är det? Jo, och vi har ju sett, alltså efter VM här på damsidan, så har vi ju haft frågor om vart det finns lag att spela i och sådär. Så att det är klart att vi har ökat våran ungdomssida under hösten här. Vi har de här yngre lagarna nästan, ja, det kommer en 5-6 nya spelare
Och det ramlar in några stycken under hösten hela tiden här, så att vi blir fler och fler. Så att får man lite mer drag i det så tror jag att man växer automatiskt. Och då gäller det att vi jobbar med att se till att det finns bra ledare på plats också som tar hand om de som kommer. Mm. Det här när du får in dem kanske, när de är, hur tidigt behöver jag in dem för att kanske få dem att kunna vara klara när de är 18, 19, 20? Där då? Det tar ju tid att bli bra handbollsspelare. Ja, det gör det. Vi ser väl egentligen inte att man är klar förrän man är kanske upp mot 26-27 år som handbollsspelare, så mer ska vara med i eliten på riktigt då. Men det är svårt att säga. Jag tror inte att det är någon begränsning. Håller du på med bollidrott då, om man säger, så kan du komma in lite senare. Det gör ingenting. Sen så är träningsmiljön som du är också ganska viktig för att få utveckling i spelet då, eller lära sig. Men jag tror inte att det är ett stopp bara för att man inte börjar när man är 10, utan man väntar till man är 12. Håller man på med en bollidrott så har man lite grann gratis redan. Mm. Vi pratade om här att ni åkte ur SOE för några år sedan och har fått byggt om och lite sådär. Ni har ju haft som mål här i varje år egentligen att ta sig till kvar. Vad säger du om att spel här med damlaget under hösten då? Ojämnt sa vi tidigare. Men... Ja, och det är väl egentligen... Vi har inte varit bra på bortaplan. Där har vi haft ett litet problem och det är någonting som vi får lägga lite extra energi på nu under våren då, för att förbättra den statistiken. Sen så är det så att vi har spelat jämna matcher. Vi är med i matcherna, förlorar med uddamålet eller spelar oavgjort. Och det är väl klart att det här med att man kanske vet att nu ska vi knyta ihop säcken. De två senaste matcherna har vi lett med 3-4 bollar och så har vi tappat och förlorat med ett mål och spelat en oavgjord. Så att, är det sånt man ska jobba bort där eller? Ja, det, med lite mer rutin och kanske lite mer man vågar ha lite is i magen, så kanske man kan se till att man knyter ihop det och vinner de där matcherna istället. Och det är en utveckling och det är inget problem egentligen att vi ligger, vi är ju ändå med i matcherna och vi jobbar ju med utveckling och då ska vi försöka få det här att fungera. Och då är det så att vi går till kval för att vi vinner de här under våren, så är det ju jätteroligt. Våren här nu, Ronne, vad tänker du? Det finns ju möjligheter med alla raka att ni kan vara med och spela kval här sedan längre fram. Ja, vi har fortfarande målsättningen. Vi har inte ändrat den. Vi tycker att vi är så pass bra lag, så många duktiga individer i laget, så att vi ska klara av ett kval och ta oss dit. Sen är det, spelet blir bättre och bättre under hösten och vi har spelat väldigt bra handboll, tycker vi själva. Ni kanske inte har fått 10 poängen, ni tycker ni är värda eller? Nej, och det är väl kanske just det med att man inte har rutinen och kan knyta ihop säcken riktigt när man behöver, som gör att man inte får de där extra poängerna med sig, utan att det blir oavgjort eller uddamålsförluster. Så länge vi ser att spelet och det fungerar och utvecklas åt rätt håll, så tror vi att det också med lite mer erfarenhet och rutin under hösten här ska ge lite pluspoäng här under vårsäsongen. Mm. Om du får önska dig något speciellt här då, 2020 här då, vad är det då? Ja, det är ju att vi, de här uddamålsförlusterna eller de här, att vi tar poäng, dubbelpoäng i den, att vi får 2 poäng med oss i de här matcherna, även borta matcherna, och att vi med det här unga laget ska få testa på att kvala uppåt. Det skulle vara en väldigt nyttig erfarenhet för de spelarna. Och naturligtvis att det blir fler som spelar handboll. Ja, det är ju någonting som vi som förening och föreningar i Värmland behöver jobba med. Så att, det är ett stort jobb att göra och det hoppas jag att vi kan hjälpas åt med. Mm. Henning Sandmark, Halton, lycka till under 2020. Mm, tack så mycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, Instagram. Vi har en jättebra playsida här, glimt.tv. Fredag kväll, talang är slut. Ni kan gå in och kika på glimt.tv. Lördag morgon, ja, kanske innan eller dykrysset eller när ni vill. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med
Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog.